Hej och välkommen tillbaka till kanalen och till den här videon som ska vara mina bästa self-care tips med budgettänk. Jag gjorde en self-care haul för inte så himla länge, jag tror bara någon månad sedan eller något. Jag länkar den här uppe i beskrivningen. Jag tror att det är därför det kommer. Om du inte redan sett den. Men den var ju delvis lite, men den var liksom, den hade både budget och kanske lite mer så här pricey varor i sig eller produkter. Så jag tänkte att idag så vill jag fokusera på att göra selfcare och inte liksom betala jättemycket för det. För jag tänker att det är november idag och snart är jul, så jag tänker att det kanske blir jag som försöker hålla ner i kostnaden i november, så att man kan liksom, ja, men budgetera för julen istället. Så då, men man måste ju ändå ta hand om sig själv. Och i och med att det är november och det är 2020 som är det här otroligt konstiga året, så tänker jag att man måste buffra upp lite. Man måste bunkra upp lite för att känna att man har energi kvar när det här året har slut. För att november är ju liksom i sig en ganska jobbig månad. I alla fall för, jag kan tänka mig att det är för de flesta. För mig är det för att det är mörkt, det är blött och det är så tråkigt. Det är liksom ingenting som händer. Det enda som är roligt som händer i november är att min pappa förlorar. Men det är slutet på november, så det är långt kvar. Men annars händer det liksom inte så mycket roligt. Och det är bara så här, men november är verkligen så att bita ihop månad. Och då tänker jag, men jag måste hitta någonting som gör att man liksom får, men känner att det är lite värt ändå den här tråkiga månaden. Så därför tänkte jag att jag ska ägna november åt selfcare. Och det hoppas jag verkligen att du också gör. Så jag tänkte, vi sätter igång. Och i och med att det är söndag idag, söndag är för mig en perfekt selfcare dag. För man har liksom, det finns liksom inga förväntningar på söndagar. Och den blir lätt en transportsträcka till måndagen. Så att det är därför är det så himla bra att kunna fokusera på sig själv på söndagen. Och förbereda för nya veckan samtidigt. Men som att man ger sig själv lite mer, men lite ompyssling kan behövas. Så jag tänker att tips nummer ett är att börja med sovmorgon. Nu är det ju för sent eftersom det redan har gått en bra bit av den här söndagen när du tittar på den här videon. Men du kan ju tänka dig till nästa söndag eller till nästa lördag om du vill ha en self-care lördag. Eller mitt i den veckan lördag, eller mitt i veckan lördag, mitt i veckan self-care dag om det är så att du har vardagar till övers. Men ta en lång sovmorgon, det är gratis och sömn är det viktigaste. Alltså det är en av de viktigaste grejerna för att du ska må bra. Sömn och typ mat. När de två funkar, då brukar andra rulla på. Men just sömnen är, för mig är det så här ett jättebra tänke på att jag inte mår bra är när min sömn inte funkar. Så försök att liksom ha ett väldigt mysigt och lugnt sovrum och ha mörkt så att du kan sova. Nu är det ju ingen issue i november, men det är ändå viktigt att det är mörkt när du sover. Så sov ut ordentligt på söndagen. Starta liksom dagen med en skön sovmorgon så att du känner att du har sparat och bunkrat energi till veckan som kommer. En annan sak som är alldeles gratis men som är guld värd för selfcare, det är att ta en lång härlig promenad. Alltså nu på hösten, även om det inte är sol, alltså sol och höstdag är ju grym, en fantastisk höstdag. Tyvärr är det inte så mycket soltimmar just nu. Men att gå, nu är fortfarande löven sådär prassliga, så alltså när man går på promenad så prasslar det liksom under fötterna. Det tycker jag är så himla härligt. Och liksom utomhus så skiftar ju verkligen naturen i alla färger just nu. Och det är liksom inte så lång tid kvar innan alla löven försvinner. Så passa på att njuta av dem just nu. Så gå för en lång härlig promenad i skogen. Kanske med en vän. Nu när vi försöker liksom hålla, jag vet inte hur det är just där du bor. Men jag bor ju i Stockholm. Och här har vi ju fått, precis i veckan fått ännu hårdare restriktioner på vad vi bör göra och inte bör göra. Framförallt vad vi kanske bör inte bör göra. Och det handlar ju om att träffa människor och det handlar om att vara noga med social distansering. Och det gäller att liksom, de har inte restauranger med på de här listan över saker som du ska undvika. Men du ska undvika köpcenter, butiker, bibliotek, simhallar, gym. Allt sånt som liksom där man träffar folk egentligen. Restaurangen är som sagt inte med, men det känns lite så att jag i alla fall. Jag drar mig för att gå ut på restaurang just nu. För jag känner att om jag kan hjälpa till att hålla ner smittan så vill jag verkligen göra det. Och då tänker jag att promenad med en vän är ett perfekt sätt att fortfarande kunna umgås med folk. För jag måste säga att den här hösten har varit väldigt asocial. Jag har typ knappt träffat några av mina kompisar. Dels för att vi har lite olika liv. De jobbar fortfarande, alla mina kompisar jobbar fortfarande heltid och jag är arbetslös.
Men också att det liksom, man har varit väldigt extra försiktig för att liksom försöka undvika den här smittan. Men en promenad på en bra distans mellan er liksom, är ju ändå ett bra sätt att umgås. Man får frisk luft, man får motion och man får ett socialt utbyte. Det ska jag i alla fall göra mer av i den här november, för jag behöver liksom träffa folk lite mer. Efter promenaden så kan det vara skönt med en lång dusch eller ett långt bad. Jag hoppas att du liksom, jag har ett badkar. Har du inte det så får du ta en lång dusch där du liksom schamponerar och skrubbar och har dig. Och verkligen försöker liksom göra det så spaigt som möjligt. Har du ett badkar så är det ju, alltså det är ju, för mig är att bada så mycket self-care. Liksom, gärna med någon liten skön badskum eller så. Men det behöver man ju inte heller ha, man kan ju bada med vanligt badvatten också. Men det är alltid lite mysigt att ha någonting som luktar gott. Och ligga där, tända ljus, dricka någon god dricka, kanske läsa en bok. Pocket är bäst i så fall om du ska läsa i badkaret, för att man orkar liksom inte lyfta upp tunga böcker. Eller en tidning, eller som jag brukar göra, sätta på liksom Netflix eller någonting och titta på någon skön serie. Och det leder mig in på nästa tips, att binge-watcha en ny härlig serie. För nu, jag vet inte hur de lyckas, jag undrar om det är för att de har så spelat in det så himla långt i förväg, men Netflix har liksom lyckats putta ut ordentligt med nya serier nu på hösten, och det, jag tror också Viaplay har släppt några och sådär, så att det finns en hel del, säkert HBO och C-more och alla de där också, men jag har inte alla sådana kanaler, men de streamingtjänsterna, som någon streamingtjänst har du säkert, och den har säkert släppt en hel del. När det kommer till Netflix så måste jag slå ett slag för, nu ska vi se, den heter Queen's Gambit, tror jag, måste kolla, dubbelkolla. Det är i alla fall en serie som handlar om en ung tjej som är så här schack, hon blir liksom schack superstar kan man säga på 50-60-talet. Det är Queen's Gambit heter den, och den är så otroligt bra. Det är liksom en, de kallar det för miniserie. Avsnittet är ungefär en timme långa och jag tror att det är 7 avsnitt. Så det kommer säkert inte komma någon fortsättning. Om det är miniserie. Ja. Jag är liksom halvvägs in i serien och den är otroligt välspelad. Miljön är liksom helt fantastiskt vackra och inspirerande. Och huvudrollen, eller hon som det handlar om, hon har så skön attityd. Så att, den kan jag verkligen rekommendera dig att se om du vill se en riktigt härlig och mysig och bra serie i höst. Och sen så såg jag att de precis släppt en ny avsnitt av The Queen. Och då ska det handla om Diana. Och jag vet inte om det är med, hur det är med dig. Men för mig är allting som handlar med Diana lite extra intressant. Jag tycker att hon, alltså hela hennes livsöde är ju så intressant att följa. Och också så otroligt tragiskt på slutet förstås. Eller genom hela, att hon liksom, känns inte som att hon var så lycklig. Men det ska bli jättespännande att se hur de porträtterar hela den eran i The Crown. För The Crown tycker jag också är en helt fantastisk serie. Förutom att jag fortfarande stör mig på att hon liksom bytte skådespelerska mitt i. För att hon liksom, jag antar att det var för dyrt att sminka henne, att hon skulle åldras. Så liksom gått 2 säsonger har gått med en skådespelerska och nu är då säsong 2 med den nya. Men jag gillar båda de 2 skådespelerna. Så att, ja, det är liksom delade meningar om jag tycker att det är en bra idé eller inte. Men seriemaraton är i alla fall ett bra self-care tips som inte behöver kosta så himla mycket. När du har liksom badat och duschat och tittat på serier och grejer, då är det dags för rengöring. Eller du kanske frigör innan du hoppar i duschen och badar. Men rengöring är i alla fall jätteviktigt. Jag tänker att det är superviktigt nu att vi tänker på våran hy. Alltså vi har gått från liksom sommar och går in i ett annat klimat. Där hyn behöver ännu mer fukt, behöver ännu mer liksom omtanke. Och då har jag 2 stycken produkter som är liksom riktigt budgetprodukter som jag tycker ändå är riktigt, riktigt bra. Och som jag har köpt på Normal. Alla de här produkterna som jag kommer visa i den här videon är från Normal. Jag tycker att det är en otroligt rolig affär att gå och titta i. För man hittar ju så mycket. Nu kan man ju inte köpa där om man bor i Stockholm eftersom man inte ska gå i butikerna. Dumt om mig. Ja, men det kommer de här produkterna kanske, alltså liknande produkter kommer du kunna hitta på webbshoppar också. Men det här är första. Och fråga mig inte varför den är så här bubblig. Det är för att jag råkat tappa den i golvet på vägen till inspelningen. Men det här är Garniers Micellar Cleansing Water. Det här är liksom grunden i min hudvårdsrutin när jag kommer till rengöring. Det är det första jag gör för att ta bort liksom sminket. Så tar jag den här. Och det gör jag på en pad, liksom sån pad. Och ja, det här, om du har följt min kanal förut så har jag den förut. Det här är liksom återanvändbara sådana pads i bambu. Som jag köper på Normal, men jag tror att det finns på en hel del andra butiker också. Men det är så smart, det kommer med en sån liten påse. Så att vad jag har är, jag har köpt 2 paket. Så jag har 2 påsar, en påse för de rena och en påse för de smutsiga. Så att så fort den är smutsig så lägger jag i.
Och sen kan man tvätta liksom den här i maskinen. Så slipper man ha. För jag gjorde en misstaket en gång och bara i de här löst. Kan jag säga vad de var överallt. Så att tvätta dem i den här tvättpåsen. Hur smart som. Oj, hur smart som helst. Men de är ju jättebra. I och med att jag typ köper ett paket. Jag tror inte ens den kostar 50 kronor. Och sen jag håller det hur länge som helst. Så det här är liksom ett oersättligt team när det kommer till rengöring. Efter det så är det ju fint att man återfuktar huden. Och då gör jag det med den här masken som också kommer från Normal. Jag tror den här kostar typ 30 kronor. Men sheetmask tycker jag är ganska bra för de är inte så dyra. Och de är roliga att man kan liksom ha köpa många olika beroende på vad man är sugen på. Men det här är Deeply Nourishing and Anti-Aging. Så den åker på söndags eftermiddagen. En annan sak som jag tänker är perfekt att göra. Det här borde man egentligen, det här gör man ju. Ofta kommer man ihåg att göra det här inför sommaren. Men jag tänker att det är lika bra att göra det inför vintern. För att hålla fötterna i schack. Och det är en sån här footpeel. Så att vad du gör är att du först gör du ett fotbad. Efter det så sätter du i den här. Och de här ska liksom vara på i en eller till två timmar. Och efter det så tar du ungefär 7 till 10 dagar innan dina fötter börjar så här flagna. Och jag kan alltså varna dig för att det är skitäckligt. Alltså det liksom blir små så här hudavlagringar liksom på, i strumporna och på golven och i sängen och så. Men det är värt det för att fötterna blir som nya efteråt. Och i vintern är då vi liksom instängda i tunga skor, vi har alltid strumpor på oss, vi är inte alls, låter inte alls fötterna liksom andas lika mycket som på sommaren. Så då tänker jag att det här är en väl värd investering. Det är ingen investering för den var inte så dyr. Det är det som du får investera i, att du måste så här flaga av dig en tid. Men det är det värt. Så den är också en riktig. Och den här är då som är från Normal. Men det finns ju alla möjliga. Jag vet till exempel att apoteket säljer dem här för ganska bra pris. Så de kan du ju klicka hem om du, precis som jag, bor i ett område där de rekommenderar att du inte går i butiker. En annan grej. Det här, alltså 2020 selfcare. Då kan man inte nämna att tvätta händerna. Alltså, jag vet inte om det är hur med dig. Men jag känner att jag har alltid typ, jag kommer liksom, om säger om 20-30 år. Om någon väcker mig mitt i natten och frågar så här, 2020, då kommer jag säga tvätta händerna. För det är ju det som är liksom temat på det här året. Och det här är en av mina favoriter. Det här är en, jag tror att den här är vegansk. Ja, den är vegansk och det är en handtvål. Och just den här är, heter Stockholm. Det finns flera olika liksom stadsnamn. Och de doftar lite så här lokalt. Så den här doftar gröna träd. Och det, alltså den är så fräsch. Och sen är den bra storlek. Den räcker liksom ganska länge. Det här är 500 ml. Så den köper jag också från Normal. Men just tvätta händerna. Det här är ju bara liksom en symbol för att tvätta händerna. Så det är tvätta händerna som är viktigt. Och med lite tvål så är det ju nästan gratis. Alltså även om tvålen kostar pengar. Men det är ju inte liksom. Det är inte det dyraste du kommer köpa in till din selfcare. Men det är så viktigt att respektera de här rekommendationerna. Att tvätta händerna ofta och noga. Så den får hänga med på den här selfcare-listan. En annan sak. Nu har det blivit eftermiddag. Mörkret har börjat falla, det är lite murrigt och du kanske är dags för avsnitt 4 i din serie maraton. Då är det dags att koka lite te. Och den här, du som har följt mig förut har sett att jag älskar Pukka te. Alltså Pukka te är min bästa tesort. Dels är den så väldigt vacker att ha hem framme i bokhyllan. I köksskåpet. För att förpackningarna är så himla fina. Men också så är den alltid koffeinfria för teer och det är jag jättenoga med. Och så är de jättegoda och ekologiska. Så att det finns bara ups. Det enda som kanske är negativt med den här är att den är ganska dyr i vanliga affärer. Jag tror att den är så här, i vanliga Konsum kostar den så här 40-42 kronor. Men på Normal kostar den 30. Så då köper jag den där. Så härligt. Nu har vi kommit till slutet på den här listan. Och vi har gottat oss i goda teer, i härliga serier, vi har skrubbat oss rena, vi har återfuktat oss, vi har varit ute och gått. Alltså söndagen är på plats och det är dags att gå och lägga sig. Och det är väl mitt sista tips. Alltså tänk lite att du är som en björn som går i det nu i november. Alltså försök att sova så mycket du bara kan, för det kommer göra skillnad för dig. Så att gå och lägg dig tidigt. Det är mitt sista tips på den här selfcare-listan i budgetvarianten. Och att gå och lägga till tidigt är alldeles gratis. Så det är härligt. Man måste försöka ha en säng. Men om man har det så är det gratis efter det.
Men det var alla mina tips och jag hoppas verkligen att du gillar dem och tycker att de var inspirerande. Och har du fler bra budgettips för selfcare så får du jättegärna skriva dem i kommentarboxen nedan. Och så ses vi i nästa video. Men tack så mycket för att du tittade och glöm inte att trycka på tummen upp och prenumerera om du inte redan gör det. Ha det bra! Hej då!